Vidare så har vi sagt ja till både Krigers flak, till Triton, samt de vindkraftparker som ligger 22 kilometer utanför vår kust. 22,2 mil, vi får hålla reda på det där, Marianne. Turning Torso är 190 meter. Pylonerna på Öresundsbron är 200 meter. Det kustvind vill bygga 8 kilometer utanför vår kust är vindkraftverk som är över 300 meter höga. Jag kan inte göra någon annan bedömning än att det påverkar vårt rekreationsområde när det står så nära kusten. Tack.